Den här fina vallaken heter Orantes men kallas aldrig för någonting annat än Roffe. Det är lite oklart hur och varför namnet kom till, men så är det. Roffe är 8 år och bästa kompis med boxgrannen Sture. Men framförallt så är han en försiktig myskille som älskar när vi tvåbenta masserar honom. Att bli borstad tillhör också de bästa stunderna på dagen, gärna i ansiktet. Och njuta, det kan han. Vid massagen och borstningen slappnar Roffe av. Ofta så pass att han till slut står och sover faktiskt. På travbanan är Roffe snäll, okomplicerad och pinnar alltid till när selen sätts på. Alla, oavsett bana, kan köra kloka Roffe som sprungit in närmare 190 000 kronor.